Sen har den här pinnen sitter här på baksidan. Håll emot den. Så. Yes. Vad håller du? Nu ska jag trycka den. Ut? Ja. Ja. Det är så jävla svårt att se någonting för det blir skugga så fort man sätter händerna någonstans. Jag ser ingenting. Kolsvart. Jag kan hålla i den här jäveln och lysa typ härifrån. Nej. Kan jag släppa? Yes. Så. Ja. Där ja. Han kan ju dra i sin 70 sen nu. Det märks inte. Jo. Stefan Weckenberg, här har vi planer ska jag säga. Ja, och så bygger ni en stor, fet ny. Ja, det, ja, åker man igenom där så kommer sjö. Ja. Ja, men titta. Det ska bli en kökslucka. Det ska bli en kökslucka. Å andra sidan ska vi köra på innan då. Så att det inte syns. Det är lite pyssligt. Ja. Limmet är på upptidning. Ja, fast det funkar sen, men jag vet inte att det kanske är sopslut med det då. Fan, det är ju mjukt. Ja, det känns som att det har tina på lite. Ut någonting i taget. Nej. Nej. Så. Finito. Spände. Spände. Nej, sluta. Ta ner så då är det inne. Så. Så. Så tar vi skivan. Det blir så här på då, lika som det är på köksluckorna. Fint. Fint. Begagnat. Begagnat. Och så blir det belysning i skåparna. Så. Ska vi gå in och hålla på lite med vännen nu? Jag har värmen på i vännen så nu kan vi. Ja, vi går då med lite vännen istället. Yes. Nej, vi funderar på hur fan vi ska lösa det här då. Men om vi tar bort plasten och så spraylimmer vi och så kör vi samma tyg som vi har i soffan. Så gör vi klint här och så limmer vi dit där. För den här hyllan ska jag sitta typ här någonstans. Så tar vi tyg där bara. Jag vet inte hur jag ska få till det annars. Så kör vi där ner till hyllan där den börjar.
Men sån där kruxen, hur fan man ska få upp hyllan också. Men... det löser sig. Har vi här till hörna. Säg hej babe. Hej! Nej, vad med du va? Titta, hon kan hon. Värsta mördarblicken såhär. Mm. Det är dumt att filma i taket. Så, ser ni oss. Ring! Så. Du-du. Vi skulle ha haft en skiva då. Och, så vi kan använda den när vi limmar kanske. Mm. Jag tänkte på om vi skulle häva på limmet ute. På tyget. Man ska ha på båda. Man ska ha på båda? Yes. Aha. Ja, ja. Så jag lär limma taket också. Mm. Och det skulle ju varken komma på trät eller på panelen. Så vi skulle ha haft en typ skiva att hålla upp när vi sprayar. Eller om man håller väldigt nära. Nej. Eller ska vi prova? Ja, det kan ju gå. Kanske gå svarka bort. Vi provar. Ska du limma? Filma på mig, jag kanske. Det är så svårt när man står så här. Det är fint. Mm. Så här blir det då. Det ska ju, så ska ju hyllan öppna så får vi snygga till det efter hyllan sen. Är det mycket kladd eller? Ja, lite. Lite lim. Fan vad gungor, vi måste sätta stödben på den här. Jävlar vad det skriva dit några stödben i ramen. Ja, kanske bäst. Ska vi nöja oss för idag? Yes. Jag har ju hunnit med ganska mycket här. Mm. Ja, skit i det här. Så hörs vi. Så hörs vi sen när det blir. Så precis gå ut en stund imorgon också. Ja, det börjar bli lite pepp igen, så nu ska det nog gå bra. Mm. Mm. Hejdå. Hejdå. Nu ska vi sätta vinkellampan här. Så sätter vi fast den i väggen, så blir det bra. Du måste nog ta och tvätta din jacka. Tror du det? Ja, den är ganska skitig. Jag bara slänger den här sen. Mm. Här finns det lite småjox som är slipad och betsad. Småjox. Småjox var det. Jag måste torka ihop den kanske. Så vi måste kanske... Nu fick du väl på jackan. Ja, skitiga jackan. Ska vi gå och hälsa på hästarna kanske? Medan han limmer lite. Hallå hästisar. Hej. Ja, vad håller han på med sig? Vad håller han på med? Fick du dit den? Ja. Loki. Vad ser om det funkar då? Mm.
Ja, provborrar väggen och det satt som fan. Mm. Kör den självborrande så sitter ju uppe i stålbalken uppe där. Så ska mycket till om det har så tycker jag. Ja, men det är skönt att veta i alla fall. Ja, då blir det förvånad om man skulle göra det. Det ska vara om de här i vikarna, men har vi limma så sätter det blir fan 9 stycken så jag tycker det borde hålla. Så blir det ju pinnarna mitt. Ja. Så det blir nog lugnt. Så. Klart. Ska vi lyfta ut den? Ja. Så här blir det då. Sätta fast alla de där i väggen. Och bak har vi skinnet då som kommer täcka. Och i hörnet. Den där får vi lösa sen. Och så de där ska vi skruva fast i taket. Lite extra stöd så att. Det blir nog bra. Jag tror det blir snyggt. Ja. Ja. Jag hoppas det där. Det blir nog bra. Ja, det var så himla snabbt. Men det är svårt när man inte har någon pinne. Jag ska putsa av den lite. Först. Fint ska det vara. Två fingrar. Ja, får jag om då. Men det blir bra annars tror jag. Så vi skiter i de där istället. Det blev för kort. Men jag tror det är tillräckligt stabilt ändå. Det blir väl typ någon blomma och jag vet inte, typ filtar eller någon korg med det, alltså så här. Saker man behöver när man är i sängen. Ska vi limma till det här sen då? Skära till det. Så det här blir nog snyggt det. Eller? Nej. Bella gick in och la som så jag ska nog gå. Och göra hennes sällskap, jag tror. Jag har fått någonting gjort idag. Det är som man får gå ut och hålla på när ungarna har somnat. Så det blir lite sent. Så där, en liten update. Vi gjorde ju klart ena köksluckan, eller vad man säger, köksluckeskåpet. Sen håller jag på med andra, men vi har köpt igång igen. Jag vill ju hålla. De här ska ju sitta emot väggen. Så då vill jag ha så att de går ut när de öppnar. Så det blir ju såna här köks, alltså vanliga. Ja, såna här. Så de åker ju åt sidan liksom när man öppnar dem så att de inte ska ta i väggen. De åker tillbaka. Så den här gången blir det då. Så och så. Perfekt, mjukstängning och hela kittet. Så nu håller jag på att ta ur hål för de här i den som ska bli den andra köksluckan. Det blir något sånt här då. Där blir det. Så jag tänkte jag limmer i hålet och så skruvar dit om då borde det sitta bra. Så där blir nog perfekt det.
24 minus ute, så jag är inte jättesugen på att vara ute. Men jag ska prova i alla fall om det, så att jag kanske måste sätta dit en till regel där gångjärnen ska sitta, utfall den som sitter där är för tunn och sånt där tjafs. Men då vet ni, så donar jag på, så kommer vi tillbaka när jag ska in med luckan då. Kan gå. Vi provar. Kameran dog igår mitt i allt, men ja, jag sa väl där, gångjärnan var ju för lång, så nu har jag fått kapa ordning sån här då. Så vi ska sätta så här inne, som vi får sätta gångjärnan i, så då funkar. Sätter dit lite sån här också, får in luckorna så hoppas jag. Tydligen så gillar väl inte det här limmet kilar. Den lossnade. Hopp, så var det där då. Värdelöst. Då får vi helt enkelt ta och leta ett bättre lim. Åh, vi använde inte det limmet förr. Och limma typ stenarna, och då släppte det. Jag tänkte, trä och plast ska väl allt sättas på. För det ska det där jävla skiten göra. Så att, då skiter vi det här. Nu har jag klart allt i alla fall. Jag kan ju sätta dit gångjärna allt sånt där i alla fall. Det gör vi, ja. Titta, det är såna här. Man kan ta bort dem. Så då kan vi ta och sätta dit dem. Så när vi bara tar bort dörrarna så kan vi limma dit plasten igen sen. Så gör vi. Vi limmar dit. Vi sätter dit dem. Det kanske var bra det här då. Tjej. Det kan jag skruva igenom hålet. Annars vet fan hur jag hade fått dit dem. Jag ska vi sätta. Ja, det blev ju mycket lättare nu i alla fall. Så det här blir ju kanon det. Perfekt. Jävla skitlim, plasten lossna. Nej. Jo. Va? Bara. Jag skulle lyfta luckan så bara skramlade det. Så hade han lossnat nu när han legat bara. Trät måste jag ha. Dragit så lite när det var kallt innan så har jag släppt. Ja. Jävla skit det. Så vi får ta en annan plik. Men det går att skruva dit luckan här, för att ta bort det där. Va? Snyggt! Lyxigt! Nice! Så, hämta den andra dörren nu, den luckan, den står ju på föran. Det är lika bra att pilla bort glaset över den här fall en gång. Eller ett byte i alla fall. Men det kanske sitter som tusen på den. Ja, jag tror inte. Nu ska vi få det. Det var så mycket lättare att skruva dit dem utan plast. Nej, jag tror att man borde skruva det. Jag får ta emot. Hade han lossnat redan? Nej, jag pillar lösen. Jävla skitgrejer. Jag gjorde jag skruva annars här. För dem? Nej. Små. Tänder upp. Där uppe. Där. Oj.
Om det ens kommer gå. Så nu har vi limmat om det här då, satt på lite tryck, så får vi hoppas det här håller bättre. Hej då!